Stockholm har begåvats med inte bara en stor ny arena. Nu slår snart Tele2-arenan upp sina portar och vi har tagit en närmare titt på Globens nya granne. Det här är arenan som har 30 000 sittplatser och förenar mat, livemusik, sport, lek och kultur. Hej allihopa! Ja, snart är det dags för Tele2 Arena att invigas. Denna gigantiska arena alltså som ligger invid Globen i Stockholm. Och det här är alltså hemmaplan för Djurgården och Hammarby. Men det är inte bara musik och fotboll som kommer ske på den här arenan. Vi har tagit reda på mycket mer än så. Kolla på det här reportaget. Ja, då står vi i Tele2 Arena, den här fantastiska anläggningen som vi om ungefär 100 dagar ska öppna i centrala Stockholm. Och här ser vi fram emot de första evenemangen förstås. Vi har en premiärvecka som är fullspäckad med Hammarbys premiär, med Djurgårdens allsvenska fotbollspremiär, med en internationell fotbollsmatch när Zlatan och hans PSG kommer på besök och så första konserten med Gyllene Tider. Och sen så småningom när alla människor är tillbaka efter sommarlov och annat så kör vi en officiell invigning som blir någonting fantastiskt tycker vi. Vi har lyckats få tre av Sveriges absolut största artister på scen samtidigt när Kent, Winnerbäck och Robin spelar på den officiella invigningen 24 augusti. Ja, vi har några hektiska månader framför oss innan vi ska öppna Tele2 Arena. Så just nu här bakom mig så jobbas det intensivt. Nästan 1000 arbetare varje dag lägger ner 8000 arbetstimmar här för att vi ska vara färdiga i lagom till öppningen den 20 juli. 22 500 stolar är uppe på plats av de 30 000 ungefär som det ska finnas när arenan är färdig. Det jag speciellt ser fram emot här på Tele2 Arena är ju den första internationella fotbollsmatchen förstås, där vi har lyckats få hit Zlatan och hans Paris Saint-Germain. Den 23 juli möter de Hammarby på Tele2 Arena och duellen mellan Zlatan och Kennedy i Hammarby blir någonting att verkligen se fram emot för fotbollsälskare. Ja, det är ju självklart att man måste besöka denna jättearena. Och biljetterna till evenemangen på Tele2 Arena, de hittar ni här på Ticknet. Hörrni, det var allt för idag, men vi ses såklart snart igen. Ha det så bra, hejdå!